Hej allihopa och välkomna tillbaka till ännu en video. Och idag så tycker jag vi ska prata om vad vi ska göra när vi helt plötsligt får möjligheten att välja. Ska vi vara i klassrum eller ska vi göra det digitalt? Ett tag nu så har vi ju inte haft så mycket att välja på utan vi har gjort det bästa av situationen. Men det betyder också att vi har testat saker vi kanske inte annars hade testat, utvecklat saker vi inte hade utvecklat och kanske upptäckt saker om digitalt lärande som vi inte annars hade upptäckt. Nu tycker inte jag vi ska kasta oss tillbaka i rum till att börja med utan vi ska fortsätta vara försiktiga. Men möjligheten hägrar. Och hur ska vi tänka? Så här tänker jag och så här rekommenderar jag att du tänker. Istället för att bara gå tillbaka eller fortsätta köra som vi kör så tycker jag vi ska titta på varje kurs individuellt. Och så ska vi titta på vad vi vill uppnå med den kursen. Alltså varför finns den här kursen? Vad är det vi vill uppnå? Och kan vi se om vi har uppnått det eller inte? För att annars är det väldigt svårt att jämföra de här två till att börja med. För då har vi mest vad folk tycker. Som är en ganska ointressant sak att utgå ifrån. Eftersom målet med utbildning är att det ska ske någon typ av lärande eller beteendeförändring. Så vi ska gå från punkt A till punkt B på ett eller annat sätt. Det är ju därför vi skickar folk på kurs. Så, tillbaka till utvärderingen. Hur gick det? Gick det lika bra som i klassrum? Sämre än i klassrum? Eller bättre än i klassrum? Gick det bättre än i klassrum? Då har vi ju ingenting att prata om, eller hur? Låt kursen fortsätta vara digital. Gick det lika bra som i klassrum eller oförändrat? Ja, men då måste vi börja titta på saker som kostnad, vad vi tycker är relevant och viktigt och intressant, andra fördelar med utbildning i klassrum, typ nätverkande, kaffeautomat, prat. Får vi ut någonting av att det uppstår igen som inte är direkt relaterat till utbildningen? Har vi råd? Och hur mycket resande skulle det innebära för våra medarbetare? När alla jobbar i samma stad så är klassrum inte så stor skillnad egentligen. Men när folk måste resa från olika delar av landet eller världen för att genomgå utbildning i klassrum, då är det nog för många ganska stort värde att inte behöva resa. Vissa av oss tycker om det, men vi kanske har en familj som vi behöver vara med. Vi kanske har fritidsintressen som inträffar på den tiden vi vanligtvis inte jobbar som vi vill kunna ägna oss åt. Och vi kanske bara inte har lust att arbeta mer än vad vi faktiskt måste. Och skulle uppskatta möjligheten att få gå kurserna digitalt. Så i de här fallen så skulle vi antingen då kunna välja att fortsätta köra digitalt, gå tillbaka till klassrum eller erbjuda både och, alltså samma kurs. Eftersom de kunde uppnå samma nivå och resultat oavsett, ja men då kanske vi ska lägga upp ett antal kurstillfällen som är fysiska och ett antal kurstillfällen som är digitala och så låter vi deltagarna välja. Gick det sämre än i klassrum? Ja, men då borde vi antagligen titta på att gå tillbaka till klassrum helt eller delvis. Det finns alltid en möjlighet att gå över i någon typ av blandat lärande och det ska vi inte underskatta. Alltså vi kanske kan göra vissa grejer i klassrum, men var det 2 dagar klassrum förut så kanske vi skulle kunna köra 1 dag klassrum och x antal videos eller typer av självstudier eller vad det nu kan tänkas vara. Så att vi inte är lika länge i klassrum. Det beror lite på. Min stora varning är att inte gå tillbaka till klassrum för att era kursledare vill gå tillbaka till klassrum. Jag träffar massor av kursledare, människor som håller kurser eller försöker hålla kurser. Och det är väldigt vanligt att de berättar att de saknar klassrummet. Men det de saknar och resultatet av utbildningen är kanske inte motsvarande. Det finns massa härliga grejer med att stå i klassrum. Man kan få kickar, man känner sig sedd, man upplever en känsla av kontroll och connection eller liksom kontakt med sina deltagare och det kan vara fantastiskt och det är roligt och det är socialt och så. Men det i sig är ju inte skäl nog att gå tillbaka till klassrum. Så bara för att jag tycker att det är härligare eller roligare att hålla kurs i ett klassrum med andra människor, om det inte gör att kursen blir bättre
i termer av resultat, alltså ökad kunskap, ökad förmåga eller beteendeförändring, då är det inte någonting vi kan ta hänsyn till. Och det kanske är lite jobbigt att säga. Jag vet att du älskar att stå i klassrum, men vi kommer fortsätta köra det här digitalt för att det funkar lika bra och vi sparar jäkligt mycket pengar på det. Men ärligt, vad ska vi göra? Om du funderar på om det är så att din kurs som du gjorde digital inte funkar lika bra som i klassrum, men det kanske snarare handlade om din kunskapsnivå om hur man gör saker digitalt än om formatet i sig, så finns det hjälp att få. Du får gärna kontakta mig och så ska vi se om vi kan lösa det på något sätt. Så tryck gärna gilla om du gillade den här videon. Du får gärna prenumerera och stanna här med mig. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Berätta gärna nere i kommentarerna, vad tänker du göra? Hur ser dina planer ut för livet när vi vågar ses igen? Hur tänker du göra med dina utbildningar? Hur kommer ditt företag tänka? Vad skulle du föredra när du ska gå kurs? Okej, hej då!